Välkomna till Bebbens Hörnas special. Bakom mig så är nya kamratgården på väg och det ska vi diskutera på måndag i Bebbens Hörna. Men här och nu så ska vi ladda upp tillsammans med de blåvita spelarna inför matchen mot Djurgården. Ja, vi står här med Joel Allansson, tränat idag, det är fredag. Kommentar om träningen? Nej, det är kul träning. Kör lite kvadde och sen så spelar 11 mot 11. Så. Tvåmålsspel, det är väl det man gillar som fotbollsspelare? Ja, då, det är perfekt. Signat ett nytt kontrakt nu, hur känns det? Känns väldigt bra faktiskt. Det innebär att det är här du ska vara nu hela tiden med A-truppen? Ja, det är ju så det ska vara nu. Så. Stort grattis till det kontraktet. Tack, tack. Du debuterar mot Trelleborg. Mm. Vad har du hunnit prata om det? Hur var det att kliva in på Gamla Ullevi till snart skiner på Poseidon? Ja, det var väldigt stort faktiskt. Speciellt när fansen ropade ens namn och då fick man väldigt... Man kände stöd på fansen och det var väldigt skönt. Man ryser i kroppen då, va? Ja, det gör man. Nu är det Djurgården på måndag. Hur är känslan? Känner du att du är nära i startuppställningen eller hur är läget? Ja, jag vet inte. Lund har ju tränat nu idag så vi får se vem som spelar. Nu har vi haft Ragnar Sigurdsson. Och hur står vi här? Vad är det kvar nu? Är det tre matcher i den blåvita tröjan? Hur är känslan, tankarna? Det känns bra. Ska försöka avsluta bra med IFK. Det är det jag vill göra. Så att tre segrar här nu helst, det är det du kommer att kämpa och kriga för? Ja, helst. Vad händer sen? Köpenhamn, när ska du inställa dig där och så vidare? Jag åker direkt efter Elfsborg-matchen. Efter Elfsborg? Så om jag åker på kvällen eller dagen efter vet jag inte, men... Jag tror jag ska vara med på träning den 23 hos FCK. Du blir in i hetluften direkt? Ja. Men du kände nu att nu är det läge att ta nästa steg i karriären? Ja, ja. När ett erbjudande kommer så är det, tycker jag att det vad heter det? Vad sa du? Dags. Då dags, är det dags, dags för nästa steg. Det har inte varit något förut. Så. Och så är det Champions League-spel och lite annat som lockar också såklart. Förhoppningsvis kommer de in i Champions League igen. Ja, och sen kommer du tillbaka till Blåvitt igen. Ja. Ja, härligt. Lycka till nu på resan. Tack. Härligt. Nu blickar vi mot Djurgården på måndag. Vi har ju i minnet en cupmatch mot Djurgården som spelmässigt kanske inte var jättebra. Några tankar som ni ska förbättra jämfört med den matchen? Ja, ganska mycket tycker jag. Det är väl det mesta vad det gäller intensitet och tempo och en inställning tycker jag. Jag tycker att vi blir väldigt... Det tog väldigt lång tid i våra anfall. Det måste gå mycket snabbare. Så att vi har en hel del att bättra på. Men jag tycker att det har sett ganska bra ut innan. Utan det var den matchen som lite sämre. Men det är också styrkebesked tycker jag nu om man ser på slutet. Vi spelade de sista 8 matcherna tror jag, med cupen inräknat. Att vi spelar inte så bra men vi får vinna ändå. Och det här är nog så viktigt. Andra matcher som vi har spelat bra och vunnit. Och det är jättebra. Men just det är ett styrkebesked att kunna vinna utan att spela så bra. Så att det var viktigt. Vi kör hela vägen in, som en viss tränare sa, hela vägen in i kaklet. Och så får vi se vad matchen står efter 90 minuter. Mindre bra prestation, men vi vinner. Härligt. Då ses vi på måndag. Ja, det gör vi.